Han är ju prostituerad med en mansor. Har vi P-parten? Då kan vi köra in. Wow. Jag står och ser ett spark här. Nej. Jag hängde med dig där, jag hade ingen annanstans att gå. Var det bara jag som tyckte jag såg någon? En är sight. Ja, en är sight. Åh, jag trodde du var ute. En till där. Sista sight, sista sight. Nej, du skojar med mig. Det är lugnt. I am throwing a grenade! Du ser han inget, jag bara hoppa. Tror han inte hinner. Han hoppar. Han suger. Vänta på honom bara. Ja, kolla av dig. Gå runt av igen, du hinner be om det. Får inte han komma här så är det. Nu är det chill, nu kan han ha kniven. Ja, han har det. Du blir fejk! Så jävla big plate. It's the key to the free hate.